inspirationen till långa in I dal med dessa två svära fossefallna som dette ner I för harangerin. Allt var galet. Men det gav sig inte av Ole Bull och Edvard Grieg. De skulle ha en massa fin på plats. Ja, ja, så kom han då. Och hade några filer med sig och satt nu där och fick sig i sig något öl. Och, ja. Så han tödde nu upp. Men nu får du spela, Toko, sa Edvard Grieg. Nej. Da, ja. Visst jag spelar och Nina synger till dig. Så ska du få lov till att spela Filo. Ja, ja, då, var han, då tog han fram Filo och spelte. Ole Bull var med, och Edvard Grieg på piano, och Nina sång, och Torkjell spelar var också. Kan ni tänka er det gick för ett lag? Där skulle vi ha varit det.